En gång om året ska det göras en uppföljning av det systematiska arbetsmiljöarbetet. Syftet är att undersöka och säkerställa att arbetet bedrivs så som föreskrifterna kräver, att det funkar och att arbetsmiljöarbetets olika delar hänger ihop. Viktigt är såklart också att ta reda på att det verkligen leder till en bättre arbetsmiljö. Vid uppföljningen blir det möjligt att hitta brister, men det ger också möjlighet att överblicka och styra arbetsmiljöarbetet. Uppföljningen är alltså, precis som arbetsmiljöpolicyn, ett verktyg för ledningen när det gäller att styra arbetsmiljöarbetet. Det är också ett bra tillfälle att undersöka om arbetsmiljöarbetet är en naturlig del av verksamheten. När det är det blir uppföljningen inte bara en metod att utveckla organisationens arbetsmiljöarbete utan också ett sätt att utveckla verksamheten i stort. Den årliga uppföljningen kan genomföras på olika sätt. Men oavsett hur man gör behöver den som ansvarar för uppföljningen göra en genomgång av den dokumentation som finns för arbetsmiljöarbetet. Synpunkter behöver samlas genom intervjuer eller enkäter och resultatet av uppföljningen behöver sammanställas, till exempel i en rapport. Det är viktigt att de som är med och gör uppföljningen har bra kunskaper om systematiskt arbetsmiljöarbete. Annars finns det en stor risk att man inte upptäcker eventuella fel och brister. Ofta leder den årliga uppföljningen fram till vissa åtgärder. De åtgärderna ska vidtas direkt eller om det inte är möjligt föras in i en skriftlig handlingsplan. När man gjort uppföljningen är det bra att göra en övergripande analys av resultatet. Både de brister man har upptäckt men också det som fungerar bra. I en sådan analys kan det också finnas anledning att reflektera över könsfördelningen på arbetsplatsen. Till exempel genom att se hur många kvinnor respektive män som deltar i arbetsmiljöarbetet, drabbas av ohälsa, upplever att de utvecklas i arbetet eller omfattas av de åtgärder som genomförts. Kravet är att uppföljningen ska göras en gång om året, men i vissa fall kan det behövas tätare uppföljning, till exempel efter en flytt, ett allvarligt tillbud eller en allvarlig olycka. Om det finns minst 10 anställda i verksamheten ska uppföljningen dokumenteras skriftligt.